För någon partiet? Ja, det var väl våra politiska motståndares sista suck, kanske. Om man arbetar med om man bibehåller en lön. Ja. Ja. Ja, visst är det vi ska göra ju. Ja, det vi ska göra, sa du. Ja, vad gör du då? Jo, visst, du sitter på häcken varenda dag och spelar grammofon. Det är vad du gör. Hallå, hallå, ja. Han har bestämt julbord utanför Dragarsan i Nusselrejsan. Vad heter hallå, det? Vad heter jag bara frågar om det. Ja, vi har där ytterligare argument ifrån våra socialdemokratiska motståndare. Han har partiet. Vad är vad du hade att komma med idag? Är du en människa eller ett djur? Jaha, det var väl då i alla fall någon som kunde uttala något läte.